Ja, vi har precis fått ett preliminärt valresultat där högersidan leder mot den rödgröna sidan. Det leder bara med ett mandat, så det är en väldigt liten ledning, knappt en procentenhet om man tittar på det sättet. Det är ett preliminärt resultat därför att det är fortfarande poströster och utlandsröster som ska räknas, och det beräknas vara klart på onsdag först. Så att det läget nu, vi kan därmed inte säga någonting om hur en regeringsbildning kommer att se ut och vad den kommer föra för ekonomisk politik och så vidare, utan det får vi ta vid ett senare tillfälle. Vi har viktiga siffror den här veckan. Svensk inflation för augusti, den kommer på onsdag. Inflationen kommer att komma ut högt. Vi ligger förvisso något under vad de svenska, våra konkurrenter, bankerna, prognostiserar. Men vi kommer ligga runt 9% i inflationstakt. Det man möjligen skulle kunna peka på är att danska utfallet som vi fick den här morgonen, där det kom ut faktiskt lite lägre än förväntat. Så möjligen finns faktiskt lite grann av en nedsida här. Men vi får väl se. Inflationstakten är i alla fall betydligt över Riksbankens prognos, och det är egentligen det som är det viktiga. Dagen efter på torsdag får vi inflationsförväntningar. Det är den breda mätningen på kvartalsbasis från Prospera. Där brukar Riksbanken titta på femårsförväntningarna. De låg på 2,2% senast. Risken är att de också går upp. Så då har vi en kombination av hög inflation över Riksbankens prognos, stigande långa inflationsförväntningar. Båda de här sakerna innebär att när Riksbanken ska ta sitt nästa räntebeslut här om ett par veckor, så är det stor risk att man tar ett beslut på att man höjer med 75 punkters räntehöjning. Så det här kommer kännas för alla bolåntagare. Avslutningsvis, viktiga amerikanska siffror också kommer imorgon tisdag. Där är tendensen, marknaden prognostiserar att inflationstakten bockar ner faktiskt, så att vi har 2 månader fallande inflationstakt. Det här skulle kunna ge lite glädje i marknaden, lite fallande räntor, lite kanske stöd åt börserna. Vi får väl se hur det blir med det. Tack ska ni ha.